Punching. Ja, nu kör. Hallå, hallå. Någon sparkar in i huvudet. Och vi brukar då öva på varandra för att hantera de här situationerna. Det är inte alltid att man sitter i parken och filosoferar och får tillfälle att försvara sig. Det är olika typer av strider. Här har vi prov på rent självförsvar mot en motståndare som är lite elak